Välkomna till fredagssoffan. Ja, det är fredag igen och då är det Janne Persson, kompetenssamordnare här i Borås stad, som sitter i soffan. Och idag ska det handla om att bygga hus. Och då pratar vi inte något lite torp, utan det här är ett stort hus, ett höghus i trä. Och jag ska göra det med min gäst här som sitter bredvid mig, Kjell-Ove Setsson, som är vd på Frista Bostäder. Välkommen, Kjell-Ove. Ja, tack så mycket. Ja, Fristabostäder, det är Fribo, det är samma sak. Ja, vi brukar säga Fribo i dagligt tal. Ja, och jag läste i Gammelmedia i förra veckan var det väl någonting om att man skulle bygga trähus i Frista. Och du stod där och du såg ner en träd istället för att gräva. Ja, vi hade en byggstart i torsdags förra veckan. Ja. Och vi valde då att såga ett träd istället för att sätta spaden i jorden, ja. Som kanske är det traditionella då. Ja. Och det var väl den här kopplingen mot att vi ska bygga i trä. Liksom. Ja, just det. Vem var det du stod och såg med? Ja, det är våran totalentreprenör, ja. Frista Bygg. Och det var vdn där, Peter Serander. Okej, okay. Du, det här betyder väl en hel del för hela samhället att man bygger nytt i Frista? Absolut, det här är ett stort projekt för Frista. Ja. Så är det. Det är ju så att vi har ju något som heter passivhus i Viskafors, och det har ju verkligen satt Viskafors på kartan. Och det blir ju likadant här nu med Frista då. Ja. Men det här... Ja, nu kommer utryckningsfordonen. Det här med att bygga i trä, det förekommer på andra platser i Sverige också. Ja, vissa kommuner har ju kommit lite längre i detta än vad Borås har gjort, men... Ja. Nu är vi på gång här också. Ja, trevligt. Ja, ni bygger inte hus varje år, utan det är väl ett tag sedan ni byggde? Ja, det är 22 år sedan vi byggde hyreslägenheter i Frista senast. Så det var på tiden då? Det är efterlängtat. Ja, ni har kö till lägenheten? Ja, vi har cirka 3 års kö för att få en lägenhet hos oss idag. Ja. Vad är det för typ av lägenheter som finns i de här? Det är 2 hus som jag förstår. Ja, det är 2 hus med 22 lägenheter i varje hus, så 44 totalt. Och det är 2, 3 och några stycken 4. Ja. Det... Och 4:orna ligger högst upp? 4:orna ligger högst upp, det är stora 4:or i etage. Och vi får väl se om det finns en marknad för det, men vi provar det i alla fall. Ja. Det finns möjlighet kanske att bygga om det till mindre om det skulle visa sig att inte efterfrågan är så stor på så stora och dyra lägenheter. Okej. Ja, blir det dyrt? Blir det mycket dyrare? Ja, själva byggkostnaderna är inte högre än andra projekt, nybyggnadsprojekt. Utan det här är vad det kostar liksom, att bygga hyreslägenheter idag. Det diskuteras ju från politikerhåll och så vidare om det är rätt skattemässigt med hur man beskattar hyresrätter och så vidare. Då. Ja. Men det är ett sidospår. Hyresnivåerna för de här nybyggda lägenheterna, de är snarlika det som byggs nytt här i Borås då, kan man säga. Ja, ja. Och kan man påverka den här lägenheten om man vill gå in där? Tecknar man sig nu och så vill ha en lägenhet eller? Ja, man kan ansöka nu då. Vi har en speciell ansökningsblankett för det här nybyggda nu då, eller det som är på gång att byggas. Mm. Och vi har börjat med att angripa en intresselista som vi hade med 110 namn. Så de har fått, de är lite våra VIP nu då, så de får precis chans att teckna sig först. Första chansen då. Ja. Du har väl en del teknik i husen också, antar jag? Ja, det här blir ju moderna hus givetvis, till skillnad mot vårt övriga bestånd. Det blir ju en kontrast, så är det. Men här handlar det om golvvärme i alla lägenheter, i alla rum. Ja. Det handlar om modern IT-teknik som dras in från början och inkoppling till Borås stadsnät. Ja, just det. Givetvis. Det är klart att vi använder stadsnätet. Och uppvärmningen, om jag förstår rätt, det var... Fjällvärme. Fjällvärme, ja. Okay. Och vi har ju en fjällvärmecentral i Fristad, så att det kommer därifrån. Ja, just det. Du, jag vill prata lite grann lägenheten här. Vem är målgruppen egentligen för de här lägenheterna? Ja, det är ju... Vi har sagt det, att det är de som är 60 plus och bor i villa. Mm. Det är väldigt många människor som hört av sig till oss genom åren nu och sagt att man vill ha en lite högre standard kanske än vad vi kan erbjuda och sådär. Man vill bo kvar i samhället. Det är den absolut vanligaste kommentaren. Liksom. Ja. Vem vill bo i stan? Säger man i Frista. Nej, det är fantastiskt fint här ute. Ja. Det är det verkligen. Så att,
Du, om vi går in på lite grann om byggnationen här. Du hade med dig en bild. Kan du visa upp hur det ser ut här också? Den här bilden har ju figurerat lite grann i media innan, men det är ju en tjusig bild som visar. Ja. Och det här är ett hus som du har här fram. Ja. Ja. Och så ligger det ett andra lite längre bak. Ja, precis. De ligger på linjer då på den här ganska så trånga tomten då, men helt centralt i Frista. Och det, var är det i Frista? Ja, man kommer ju till, när man åker 42an in i Frista så kommer man ju till en rondell mitt i Frista. Ja. Och den här nybyggnationen ligger bara 100 meter från rondellen mot Svenska kyrkan till Gingri i Rångedala. Ja, just det, upp där. Okej. Okay. Ja, vad trevligt. Då så har vi det här med brandrisken också naturligtvis. Man bygger i trä. Det, får man ha en julgran med levande ljus i de här kockarna? Ja. Det får man. Det är ju inte någon skillnad i brandkraven oavsett vilket material man bygger i. Så att här måste man ju då säkra upp det här med boendesprinklar och liknande system då. Men faktum är att de här massivträstommarna som det här byggs av, de brinner inte. Nej, just det. Berätta lite grann om det här byggnationen och de här massiv... Det fungerar som vanlig betongblock som folk har sett. Ja, det är ju prefabricerade träelement. Ja. Stora saker som man staplar som klossar på varandra när man bygger upp det här. Så att stomme och alla bjälklag och allting är helt i trä. Och sen kläs det då med ett fasadmaterial. Jag hade någon bild på det här också. Ja, just det. Som är i det här fallet då cederträspån. Ja. Och det är som ett gammalt spåntak. Ja, det är ju en beprövad teknik fast det inte används så mycket i trebostadshus. Okay. Innan då. Men det fördelen med det här cederträspånen är att de klarar då 50 år underhållsfritt obehandlat. Ja. Så att det blir bara vackrare och vackrare. Precis. Ja, ja. Men längst ner så hade du någon brandskydd. Då finns det ett brandskydd, det är ett krav på det då. Ja, just det. Så att du har täta kontakter med räddningstjänsten här och kollar upp vad det är som gäller och så vidare. Nej, nej, men det är inga konstigheter med brandskyddet. Tvärtom. Det är en beprövad teknik som ni tar vara på här nu då i Frista. Och det är ju väldigt intressant det här. Vi får följa det här bygget tycker jag och... När du har invigning, det är redan om ett år. Ja, första inflyttning nästa vår. Ja, perfekt. Då får vi återkomma till nästa vår och så tittar vi ut om, har vi någon vår här tycker du, Kjell-Ove? Ja, det är lite molnigt idag. Det hänger sig kvar lite grann i vintern. Ja, ja, det skulle bli kallt här på nätterna här i helgen också. Men sen är det ju en del av oss som ska gå ut på Linnémarschen och då hoppas vi att det blir vackert väder på lördag och söndag när det går av stapeln där. Så att vi säger tack. Jag säger tack till dig. Ja. Tack så då. Tack så mycket, Janne. Och så säger vi trevlig helg till tittarna.